Med svik lägger de hemliga planer mot ditt folk och de rådslår mot dem du värnar. Vad är det största sviket mot detta folket de sista 25 åren? Den heter Osloavtalen. Och vad säger? Kom, låt oss utslätta dem så de inte mer ett folk, så att ingen längre minnes Israels namn. För med ett hjärta rådslår de med varandra, mot dig ingår de pakt. Och så kommer han in på Edom, Ismaeliterna, Moab, och så kommer han in på Ammon. Det är Jordansiden. Och så nämner han vidare om Gebal, det är Syria. Så han nämner Amalek, det är Sinai och Egypt. Filisterland, det är Gaza. Tyrus är Libanon. Och så nämner han Assur, det är Irak och Iran. Vad är det med dessa områdena? Jo, de har på sin agenda, detta landet ska bort. Men det är en åndskamp. Och vi är klara över det att judarna, som du läser om i Amos, det 9 kapitel. Vad står det där i det 9 kapitel av vers 13, 14 och 15? Jag ska planta dem i deras land. Och de ska aldrig mer bli ryckade upp av det land jag, Herren, deras Gud, har gett dem. Så judarna, vänner, jag kommer tillbaka till landet för att bli.